Ja, hej och välkomna till Holhattons Eventsys. Idag ska vi ut med gamla Bettan. Jag väntar på Mattias så får vi se om han kommer. När han kommer. Han är lite försenad som vanligt. Men där går nog. Jag har med om det händer. Ha det gött. Hej, hej. Ja, då är vi ute på åsen och hajar lite. Dricker lite kaffe och fiskar lite. Får vi se om vi får något. Men så länge har vi inte fått något, men vi har inte varit här så länge så. Men det blir nog. Vi är på en djuphåla 12 meter ungefär. Så hörs vi av om det händer något. Ha det gött. Se om det finns någon chans att få något. Det måste ju stå något tycker man ju. Ja, där var de efter. Blåsa upp nu. Det var ju stilla som fan i morse. Ser nästan ut som Johannes och de. Han har en motorhaveri. Jaha, de kommer inte. Alltså de har motorhaveri. Vad har de då hittat på för roligt? De körde jätsidan. De har en jävla anledning fortfarande ändå. Så att... Oh, det var en gäddjävel du. En liten gädda. En liten gädda. Ja. Ta hoven bara. Det är nog bättre att ta hoven. För den sitter inte så där jävla hårt. Jag kände bara pup, pup och sen dum. Den stod där vid stenen. Ja, precis. Den var inte stor. Nej, men det... Det har jävla ingen betydelse om den är stor eller liten. Det är fisk idag. Det är fisk idag för fan. För jumlen. Det är fisk. Fisk, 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 fisk. Det är viktigt. Det är det viktigaste på hela dagen att vi får fisk och inte går som fiskefitte från härifrån. Och då får vi bära på hundhuvudet. Och... Det var lite nära du Mattias. Lite. Något. Stenjävlar.
Det var det jag sa innan idag. Vänta bara, det kommer rätt vad det är. Det var på grön eller? Ja, det var på den Fire Tiger Fatsby. Den eller 16 gram är det. Ja, det var ju trevligt. Vad är du? Ja, den är inte stor, är den inte? Nej, det är den inte. Oj, oj, oj. Livlig var han i alla fall. Kanske ett halvt kilo. Ja, och då väger han mer än ett halvt kilo. Ja. Ja, 7 hektar, 8 kanske. Ja, nej, 1 kilo kanske. Ja, rätt fin. Så, har du telefonen på dig? Han är ju nästan färgad hela vägen. Ja. Ja, han är, ja, han har färg på buken också. Bara ta ett snabbt foto. Skulle vi egentligen varit på andra hållet. Solen är för fel håll med. Ja, jag skiter i det. Det var bra, eller? Ja, det blev bra. Så, ja, det var trevligt. Nu luktar man fiskslem. Hej då! Så. Han simmade iväg som ett skott, du. Frågan, ska man byta över till grön? Det var det, den stenen som låg på andra sidan, den som var flat. Ja. Som låg på precis i ytan. Jag kastade framför den. Ja, det menas med att det är ett hål under den. För det var där den tog. Nu kan du få tillbaka den. Vi har den liggande där. Jag måste jävla tvätta av händerna. Fy fan vad det luktar slim. Fan, det var kul. Men de är jävliga, de har fatspin. De är fan så bra alltså. Och har man lång, och har man så lång taff som jag har, så blir går de faktiskt bättre. Ja. Det var tur att jag sa vi ska prova det bara för att. Ja, precis. Vi hade ju tänkt att prova djuphålet där borta, men vi tog en sväng här. Vi blir inte det fula namnet, och det är jävla det viktigaste. Ja. Men det hade varit roligt att ta en ljus med. Ja, det hade ju det. Det var jävla kul. Men vi är ju rätt långt bort i Åsen. Ja. Så vi är... Jag vet inte riktigt var vi är, faktiskt. Men jag vet hur vi kommer hem. Men det är inte mer heller. Fan. Måste våga lite. Hem kommer man ju alltid. Vi kan på det hållet. Typ på det hållet någonting. Frågan är om vi ska åka upp och ställa oss där vi var innan. Tänkte på där vi var från början. Nej, nu. Köra upp och så ställa oss i början på ön. För nu har vi ju nästan glidit åt helvete för långt iväg. Tycker jag. Ska vi göra det? Ja, det tror jag vi gör, för vi har nog fan bäst chans där. Vi får se om det är någon. Det är en sån jävla vibrator. Ja. Och så en grön svans. Då är det en hona. Då är det en hona som biter. Nej, nu var jag jävlig igen. Vi ska vara snälla, vi får inte med. Konstiga människor. Tycker om vibrationer på fel ställe. Det är inte riktat. Inte riktat. Går det endast utåt? Ja, jo, det är ju så. Ja,
så jävligt är det. Ja, jag hann inte stänga på kameran, men den här högg 2 meter från botten. Rätt hyfsad borre faktiskt. Så den får jävla simma tillbaka faktiskt. Hejdå! Den tog på en sån här japansk vibratorbete. Kiyamoto eller vad det heter. Fy fan. Det var jävligt. Där är en liten djuphåla där. Jag vevade snabbt som fan och bara puff, sa det. Skulle inte förvåna mig att stå några till sådana jävla as. Jag har ingen tafs heller. Jag har ingen tafs! Jag har ingen tafs! Men så tyvärr är det så sitter han ju bra. Jävla ålahue, kom hit. Här är vi. Här serverar vi gringos. Så, då är det min andra gädda idag. Ungefär lika stor. Jag vevade bara snabbt och sen släppte jag och så lät jag den sjunka. Här kände jag bara, tuck! Ja, den är ungefär lika stor som den andra. Fruktansvärt stor är han. Inte en skråma. Nej. På lina. Det var lite av bonnaryta. Så kan du ta ett foto där om jag håller den här jävla kapitanen. Fruktansvärt så var han. Ballagnerna. Den här fick vi nu. Slänger vi tillbaka den. Skitade ner mig, gjorde han mig. Fint som snus. Så. Den blev lite urrad, den blev där nere. Det kan de fan ha. Speciellt den jävla grisen. Ja. Jag kände bara tapp, tapp, tapp och sen så släppte jag efter så den fick hunka. Ja. Sen kände jag bara, pop! Han bara klev på. Som en jävla huligan. Andra gäddan idag. Ja, det var ju trevligt. Ja. Faktiskt. Då är det inte helt ut. Men då har vi ju hittat ett litet honey hole här. Precis. Men nu ska jag ha kaffe. Man måste veva fort. Ja. Som sagt, man måste veva fort annars når man, kommer man ner i botten. Det var det jag gjorde fel med de 2 jävla andra doningarna. Det är bra med den
Yamamoto eller vad fan den heter, den är ju lite större. Så den fastnar inte lika jävligt. Eller så, de kan inte klöka i sig den hela. Men jag ska nog fan... jag ska nog sätta på någonting. Ifall. Nu har jag ju bara sån jävla tung för att få åka bo. Ja, 160 då. Har du inte tunga? Nej, den ligger inte med jävla. 160 är ju lite väl häftigt kanske. Det är jag som är barnslig, som vanligt. Ja, fan, jag hade någon jävla tafsa någonstans. Nej, det var ingen tafs. Måste ju nästan ha en tafs här. Va? Tung? Vad väger den? Väger den med en 16? Ja, det gör den. Det är 24. Det är en 24 du kör. Ja, jag får ta en sån 60 bingley dong då. Om inte jag har någon tafs här i. Jag är ju så jävlig så jag sprider ju allting över hela Sverige. Så ibland har jag ju tafsar fast jag inte vet om. Det skulle inte förvåna mig. Där har jag sax i alla fall. Den hittade jag i Huseby. Nej, jag hade jävla ingen. Det är ju värdelöst när den jävla fluorocarbon tar slut. Fan, man skulle ha ändlöst med massa sånt jävelskap. Det räcker med 30 cm knappt. Har du sagt som du behöver? Ja, det räcker gott och väl. Det är mest ifall det kommer en turk som har runkat på burk. Men han är inte så kaxig, den där jävla Erdogan längre. Ja. Erdogan. Han är inte så... Han käftar inte emot så mycket längre. Nej, mot Sverige, nej.
USA så är det bara till en det. Antingen godkänner du dem eller så får du inte dina plan. Hoppa. Sa det bara. Vet du, USA har rätt mycket att säga till. I det läget. De bryr sig inte om han köper plan eller inte för de känner. De skiter ju i vilket. De tjänar ju på hur fan han än gör. Men det var, det värsta var ju att Irak har köpt turkiska drönare. Det är ju inte så bra. Men jag tror inte de skulle våga använda dem mot Sverige ändå. Så det var bra med det. Skulle de göra det, då skulle det bara bli öken och alltihopa där nere. De har ju sina, de här jävla kanonerna som de kan sätta upp på 2 minuter, skjuta 5 skott. Och lägga ner en och köra vidare på under 5 minuter. Och de jävla missilerna har ju jävla räckvidd. Säger de? Jag vet inte. Jag är inte så där insatt i det militära dinglidonget. Men här är ju lite i det i alla fall. Ja, jag kastade lite bara sådär. Ja. Och sen vevade jag så fort som fan. Det är jävlar det enda sättet att få dem jävlarna. Annars så kommer man ju ner ibland skiten. Och sen känner man om det är nabbar lite så bara slutar man veva. Då tar de att i droppet. Ja, precis. De jävla gringorna. Oj. Där gick jag på något. Någon sten eller något. Men som sagt var, man ska nog inte veva för jävla sakta. Då är man nog rätt. Fisken har så simmar de i kappet. Jag har en bagge som flyttar och jag känner ping. Då känner man direkt, det är som en jävla sån, vad heter det? Som en sån, vad heter det, softägare. Pjong! Här är inte så där jävla djupt. Jag ser botten här. Här är en sten som sticker upp. Som jag ser här. Så. Fan vad den är. Den är som en jävla slabbetaska.
Här skulle det nog vara rätt fint att meta abborre tror jag. En och annan lite större. Fiska här. Oj, fan, det var lite bättre att tappa det.
Jävlar du, jag är snart inne. Kom efter. Jävlar. Vi vill inte ha dig här, jävla get. Släppte du? Släppte du? Bannade getingjävel. En sak som är säker. Sitter nog där nu. Ja, den sitter där. Ja, då kommer vi inte där sen. Det är så jävla grunt där inne, vet du.
har jag inte råd att sätta med vibrationsbit. Jävlar, får det bli gick. Kommer nog rätt långt med den med. Jag kom på rätt sida. I alla fall. Fan, du hittade det hela tiden. Ja. Gjorde jag. Satt igen också. Precis som någon klipp av linan. Men. Igge börjar gott om. Det går inte jigga där så man jiggar, bara vevar rätt in.
klarat 5 kast utan att sitta.英雄扮英雄，vad fan var det? Dog ut snabbt nu då. Frågan är om inte vi ska flytta fram lite. Thank you.
kanske vi får ta och sätta fast den ynglas för att gasa framåt då. Man kan hjälpa och ta tvärtom. Som sagt, ibland kan det hjälpa att göra tvärtom, för det är ofta att den kilar under en sten. Och sen så när man kommer på andra hållet så löser det liksom upp. Ska vi helst inte köra på någon stenjävel heller? Jag har inga extra sprintar med mig! Jag tänkte om vi ställer oss och vi har kan kasta mot ön, för där var ju en hel jävla ansamling som kom mot när jag stod där och kastade. Och det kanske inte är så in i helvete med sten heller, som man fastnar under. Vi gör ett försök här. Så, nu kan du bara pussa i den. Ge den inte för mycket koppel bara. Utan. Jag bara menar så att han inte hamnar mellan två stenar och inte får den alls. Den här jiggen. Jag kommer inte ner. Väldigt. Kom, chicken, not a mar.
con Culiao Serda Puto. Non c'è che mat fare facchieri. Jag har inte hört något mer från Johannes och dem, eller? Minst det som fan möjligt att köra. Och om det var bättre. Då får man lite mer kontroll på att. Då får jag väl en gädda som tar draget. Jävlar inte för honom. Nu jävlar. Men nu är det lite bättre. Jaha. Ja, det var en gång en gubbe som fiskade. Han fick jävla massa fiskar, men han fick aldrig upp någon i båten. Fan. Tror det är rätt hett detta stället faktiskt med, när det gäller lite större abborre med. Ja, det känns ju lite. Jag trodde det var så. Ja, den vi tog där borta. Ja. Den var ju inte så jävla liten. Den var ju inte jättestor heller, men. Det är en känning. Men det missade vi. Nackdel med dem. De klämmer över där. Vad fan kastar du för någonstans? Jävlar. Kastar du där eller? Ja, typ. Släpp det.
Det var inget gäddhugg kanske. Och det var inget abborrhugg heller. Det var göshugg. Det var 100% ett göshugg. Vad fan har hänt nu då? Varför gör du så för? Han fick sig en känga där av den när den hugg där. Den går jävla inte redigt. Den går inte riktigt. Titta! Det har hänt något med den. Aha! Så. Precis. Det hade kommit någon skit på skeden, så det var därför. Den går inte redigt. Nej, det gör den inte. Det är något bajs på den. Den ska jag returnera. Den ska jag helt klart returnera. Ska jag kolla den sen när jag kommer hem. Det är något skit. Det är inget ont. Det är gack icke redigt. Den är skit i röven. Den har skit. De är inte byggda så där jävla bra. De är för långsmala. Ja.
Det är bättre med fettspinn för de är ju lite feta. De vibrerar ju som en jävla båten i en storm. Så. Ja, det var bättre. Det var när jag kastade där. Och lät den 1, 2, 3 sjunka och sen veva. Ja, det är de jävligt duktiga på. Man känner ju nästan med den där kast att de är där. Jaha, där kommer en sån här förbannad mink att simma med. Ser du den? Nej. Ja, där är det. Vad du än gör, sätt inte kroken den. Ja, kommer du upp på min båt, jag spackar ihjäl dig tvätt. Då är du såld, mannen. Jag vet hur jävla hårt du kan bitas. En jävla apjävel. Ja, du skulle bara våga. Vad fan vad det dog av kvickt. Så då. Oh. Det var lite väl nära kanske.
Klarar du att eller? Ska du ha hoven? Jag brände av några bilder där. Ja. Jag tänkte leva och göra det så kan du själv välja vad som blir bra. Ja, det blir skit. Nej, men vad fan gjorde jag nu? Börjar med dumt åt här. Där vi är och käkar småabborre. Ja, visst fan gör de det. De har ju värsta matbordet där. Ja, precis. Jag kan nästan slå av dem att där står nog mer än en gädda. Det kan nog vara så jävligt så det står 10-15 stycken. Den storleken på en abborre hade varit fint. Det hade varit riktigt nice. Nu snackar vi vibratorstav. Ja. Till och med så abborrarna går på denna. Om de är riktigt ja, stora. Alltså är det tillräckligt stora skulle de göra. Ja, det är de. Det är det jag tänkte. Det är det jag får från början. Men ja. Det har inte hänt någonting när man kört med dem. Så. Nej. Men sen är det ju så att de olika chatterbaiter från olika fabrikörer, de vibrerar olika. Ja. Denna är ju intensiv som fan, den vibrerar ju så in i helvete. Och en del vibrerar bara lite grann. Jag tror det har mycket med att göra med vem som har tillverkat dem faktiskt. Det kan ju bli så jävligt som att klippa på en rejäl abborre. När man kör dem. Det var kul. Ja, nu ska jag jävla byta om minna. Jag har ju den lite minna. Ja, den är ju rätt så stor för att vara en chatterbait. Ja, precis. Det är ju den Hula Pig eller vad fan den heter. Och det kan ju även vara så jävligt så ljus att klippa på dem. De har ju med en färdig färgkärlek till sånt som vibrerar. Men vi har tagit nästan allting på vibrationsbit. Det är rätt sjukt egentligen, varenda jävla ö, mer eller mindre, är ju sådana jävla fågelöar. Ja.
Men här är jävligt mycket fåglar på vårarna. Ja. Då ser man ju om man kör ut med båtarna. Här ligger ju tusentals ändå gäss och gåsar och fan och hans moster, vet du. Det ligger hur mycket som helst sånt. Fick jag nog fan en knuta på linan. Där var den maslinan. Ja. Den har fått sig en rejäl kyss av den där turken. Fixa en ordentlig smäll. Risk. Yep. Ja, det var en jävla inte stor. Men de behöver inte vara så stora. Så nej. Missar du? Jag ska köra lite med mitt andra vibration mutation bait. Jag ser om jag kan få någon turk. Får fan köpa lite ny lina snart till denna.
Det är jävligt dött här nu. Jaha. Oh, fan vad dött det var här nu. Ska vi ta och flytta på oss kanske? Ibland kan det komma med en sten som ligger mellan klykan. Det är bara så du tänker på det. För det har hänt någon gång. Jag kommer inte vara som... Jag tror det var när Kim var med. Så kom det upp en sån sten mellan pinnarna. Man känner liksom det att det blir inte så jävla lätt här plötsligt. Men det är rätt bra det ankar att man får den att lätt. Så det är faktiskt rätt bra. Nu är frågan vad fan vi ska prova. Ja, det är sex nu. Ja. Ska vi prova djuphålet? Ja.
Va? Om man kommer in vid land där. Vadå menar du? Ställa sig bakom en träjäderskap. Det har inte guppat så jävla mycket. Ah, jaha, du menar så. Då är frågan var fan det jävla hålet ligger. En chans är att köra bort till Juleport. Där vet vi hur djupt det är. Det är också en chans. Jag tror fan att vi kommer rätt här nu. Då är det rätt mot den ön där då alltså. Sex meter är ju rätt så djupt. Okay.
Nu är vi i 8 meter. Vi är i kanten på den. Okej. Okay. Det känns som att den måste bli på det hållet då. Ja. Nu har vi snart passerat den. Okej. Okay. Den är nog inte, den verkar inte vara så där jävla bred då. Nej. Då måste han ju vara här då. Ja, vi ligger ju kapp på den. Så kastar vi på den sidan. Så är vi 8 meter. Okej. Okay. Då ska han ju vara där då med andra ord. Nej, den är på väg ner utåt. Ja, då måste den ju vara där åt. Ska vi ta och göra så? Mm. Ska vi bara glida eller ska vi köra i ankan? Nej, ankan räcker inte så långt som 8 meter. Det kan du då glömma. Ska vi bara se om det här stämmer? Ja, det stämmer säkert. Jävla ronkuven, vad är ni? Jag vill ha en liten jävel vill jag ha. Jag kör med en chatt. Det är 11,5 12 meter. Ja, det är bättre. Bättre. Det är ju ännu bättre. Så. Du kör bara på jicken. Nej, jag kör på kättbettet. Du kör, jaha. Så. Fan, jag har ont i röven nu. Jag sitter ju som en jävla hösäck med när jag sitter i en båt. Så då blir det att man får ont i ryggen. Men jag önskar jag hade sätena som jag hade i min vad heter det i bussen. Sådana riktiga sätt som man kunde luta sig med fjädring. Fan vad gott. Det var riktigt nice var det. Ska du ha en fisk eller? Jag vill bara ta en jävel. Nu ska han slåss. Nu ska han slåss med inredningen. Han är med.
fan vad det var oroligt om det bara... På samma sätt du gör alltid. Det är bara lägga den och så glider den in själv. Han gapar ju inte den jävlen. Trycker han rätt igen. Det behöver inte gapa. Ta det via näsan. Nu måste jag jävla pissa. Fan. Jag ska inte ha kameran på mig när jag pissar. Det har jag gjort en gång. Filmar det hela. Jävla skit. Då blir det en annan typ av film. Ja, då blir det. Det är inte så många som vill sitta på den filmen. Är du säker? Ja, inte gamla käringar i så fall. Tappa greppet som jag gjorde förr igen. Och motorn ramlar i med huvudet. Det är onödigt. Så tur var så hade jag badkläder på mig den gången. Så det hade inte så stor betydelse. En gång. Jag skulle pissa, då hade jag kameran så vet du. Filmade. Det var inte så bra. Ja, det blev det. Ja. Jag kör min via strömmen där. Kan ju vara så jävligt så vi klipper på något redigt ordentligt. För jag har läst att Säviske hade varit här på något ställe och tagit en på 10, en på 13 och en för 14. Men det var ju med livescope då i och för sig. Men det bevisar bara att här finns en del rätt så fina. Det gör det. På hjärtsidan finns det riktigt jävla fina. Ja, men det är ju så jävla långt iväg. Hade jag haft 80 trailer så hade jag kunnat köra dit. Men... Som, Men du vet, ska man köra från tornet till Gät, vet du, det tar ju minst 2 timmar. Ja, ja visst. Fan, inga hög, tjocka, stora meter av det. För idag är hon åtta nu och jag måste ha ljus när jag kör hem, så vi får ge upp den. Vi har inga lyser på min trailer, så det, ja. Jag hoppas ni gillar filmen. Glöm inte att prenumerera, så hörs vi. Ha det gött, hej!